Hej och välkomna till den här föreläsningen i företagsekonomi 1 där vi i kapitel 20 ska titta på något som kallas för bokslut. Bokslutet omfattas av kapitel 20 och kapitel 21 i boken Glerups balans 1. Och här kommer en introduktion till vad ett bokslut är och vad det är vi ska göra där. Till att börja med så måste vi ha koll på ett begrepp som heter räkenskapsår. Och räkenskapsåret, det är den tiden som redovisningen, det vill säga bokföringen, omfattar. Så man brukar säga att redovisning består av ett bokslut och bokföring. Där räkenskapsåret ska avslutas. Och vanligtvis så har man ett räkenskapsår, det vill säga tiden som vi ska bokföra i. Brukar oftast vara ett kalenderår. Och det är det alltid om det är från 1 januari till sista december för en viss period. Och normalt då så brukar då ett räkenskapsår vara i 12 månader. Men det finns vissa undantag då det ibland är mindre än 12 månader eller allra som högst 18 månader. Och det brukar vara exempelvis när man lägger om ett räkenskapsår till kalenderår. Eller om man är nystartat och har ett förkortat eller ett förlängt räkenskapsår. Så det viktigaste för er att komma ihåg är att ett räkenskapsår är i 12 månader normalt sett. Och oftast så har företagen kalenderår som räkenskapsår. Och då är det från 1 januari till sista december. Om man inte har ett kalenderår så har man istället något som kallas för brutet räkenskapsår. Och då är det för perioder som inte avslutas då under kalenderåret. Exempelvis här är det ju då från 1 maj till sista april. Eller från 1 september till sista augusti. Och man kan ju även ha kanske från 1 juli till sista juni. Det viktigaste är att det är 12 månader som det normalt är. Men att det inte avslutas på ett kalenderår. Och då kallas det för ett brutet räkenskapsår. Viktigt att komma ihåg att ett räkenskapsår alltid börjar med första dagen i en av årets månader. Och avslutas då den sista i en månad. Ett brutet räkenskapsår kan man ha exempelvis i vissa företagsformer. Men som de vanligaste aktiebolag, ekonomiska föreningar och handelsbolag. Men en enskild firma exempelvis kan inte ha något annat än ett kalenderår. För det följer den fysiska personens beskattning och redovisning. Vi börjar med i bokföringen så har vi ju lärt oss att en verifikation verifierar någon typ av affärshändelse. Och i det här fallet så framgår det att i Dundrade Dans AB så har ägarna lagt in 50 000 kronor i företaget. Och här är då själva underlaget, själva verifikationen. Och den får verifikationsnummer 1. Det första som sker i bokföringen. Och om man har bokfört under ett helt år, i det här fallet hela 2051 står det här, från 1 januari till sista december. Så har man bokfört olika affärshändelser från 1 och framåt. Den första var ju då själva aktiekapitalet när de satte in 50 000 på företagskontot och fick ett aktiekapital i kredit, eget kapital på 50 000. Sen har det skett olika transaktioner, olika affärshändelser och det kan man se i en verifikationslista som man tar del av när man sedan ska upprätta sitt bokslut. En annan del kallas för huvudbok och det kan man säga är de här T-kontorna vi har tränat på i bokföringen. Men att här visas de för respektive konto. Så 1910 kassa har två stycken affärshändelser bokförs för under från 1 januari till sista december. Här ser vi den 10 oktober och 20 november har det bokförs på kassan i debet där den har ökat. Sen nästa konto, företagskontot 1930, då är det flera affärshändelser som har inträffat här med inbetalningar och utbetalningar. Så en huvudbok visar respektive kontots bokföring för hela räkenskapsåret. Ett bokslut då, brukar man säga att det finns tre typer av bokslut. Dels finns ett förenklat årsbokslut, sen så finns det ett vanligt årsbokslut och sen så finns det ett bokslut som avslutas med en årsredovisning. För er att komma ihåg är det viktigaste att man använder bokslutet för att avsluta med en årsredovisning. För det är det mest vanligt förekommande
bland de svenska företagen. Sen finns det vissa förenklingsregler för de som kan upprätta förenklade årsbokslut. Men jag tänker att det viktigaste att lära sig är att göra ett vanligt bokslut för att sedan upprätta en årsredovisning som blir en offentlig handling för allmänheten att ta del av. Och lite beroende på vilket bokslut som man ska göra här så definieras det beroende på hur stort företaget är. Om det är ett större eller mindre företag enligt bokföringslagen och årsredovisningslagen. Men det viktigaste för er som sagt är att vi gör ett bokslut, det vill säga vi stänger bokföringen för ett räkenskapsår och avslutar med ett årsredovisning. Ett bokslut då? Vad handlar egentligen ett bokslut om? Ja, det är ju att vi sammanställer en resultaträkning för exempelvis ett kalenderår som är räkenskapsår, januari till december, och vi fastställer en balansräkning med tillgångar, eget kapital och skulder. Och i bokslutet, det sista man gör i ett bokslut är att bokföra årets resultat. Och det betyder i det här fallet på bilden att vi har en vinst som vi bokför och för över till vinst inom eget kapital här till balansräkningen. Utgående balans och ingående balans då? Ja, utgående balans för år 1, och här ser vi en balansräkning den 31 december, år 5 säger vi, kommer bli att vi har ett summa tillgångar presenteras på 70 000 och summa eget kapital och skulder på 70 000. De här balanserna som vi har som utgående balanser den sista december blir automatiskt den ingående balansen den 1 januari året efter. Så sista december år 5 till 1 januari år 6 har exakt samma siffror. Och det beror ju på att det händer ingenting mellan den sista december klockan 23.59 till den 1 januari 00.01. Så utgående balanserna på exempelvis kassa- och företagskontot kommer bli de ingående balanserna sekunderna efter när det blir ett nytt år så att säga. Så här visar man en bild på lite fyrverkerier här. Så det händer ingenting mellan klockan 00.00 och 00.01 kan vi säga. Där kan ni tänka på sen. Det vi ska träna på i det här området är just att jobba med något som kallas för en bokslutstablå. Och då kan man säga som så att vi kommer ha massa konton färdigställda i en bokslutstablå där vi har en saldobalans som är den gröna delen. Och saldobalansen, ja det är den bokföring som vi har gjort under hela räkenskapsåret under 12 månader. Och här visar jag nu lite utgående saldon den sista december säger vi för ett företag. Där man har kundfordringar på 69 000. Vi har inga förbetalda hyror. Vi har ett företagskonto på 169 000 i debet. Vi har ett aktiekapital i kredit på 25 000. Vi har inget resultat för året för att vi inte bokfört det ännu. För det ska vi göra och träna på i vårt bokslutsarbete. Vi har leverantörsskulder på 10 000 och vi har en varuförsäljning på 312 000 och vi har en lokalhyra på 109 000 och vi har ännu inte bokfört resultatet. I vår bokföring, om vi har gjort allting rätt i debet och kredit i den dubbla bokföringen så kommer vi ha lika stor summa i debet som lika stor summa i kredit. 347 000 på respektive. Så, till det svarta fältet. Det här delen. Det är här vi gör vårt arbete i bokslutet. Och det kallas för en rubricering som kallas för omföringar. Man kan även säga att man kan säga det som justeringar. Eller vi kommer göra omföringar på olika konton här. När vi för vår bok från bokföring till vårt bokslutsarbete. Så säg exempelvis, vi tar bort den här delen för den är lite irrelevant just för er i företagsekonomi 1. Men vi säger exempelvis här att vi ska ta fram en beräkna årets resultat här nu. Så då tar vi alla konton som är från 3 och uppåt som börjar på varuförsäljning 312 000 och för det till det gråa fältet som är vår resultaträkning. Så 312 000 intäkter och lokalhyra på 109 000. Så har vi gjort en omföring här och minskat lokalhyran för att den var felaktig. Så att den blir bara 60 000. Så 109 000 i debet minus 49 000 i kredit.
Det leder till att vi får en kostnad på lokalhyran på 60 000. Och 312 970 minus 60 000 i kostnader leder till att vi får ett resultat, en vinst på 252 970. Den här vinsten som vi har bokfört i debit för att få kredit och debit att balansera i resultaträkningen gör vi nu i vår omföring på konto 8999, årets resultat. Så om vi för i resultaträkningen i debit här, då måste vi föra upp kontot till något som heter 2099, årets resultat, i kredit. För konto klass 2 och eget kapital ökar alltid kredit. Så här ökar vi vårt kapital, vårt egna kapital, med 252 970 när vi bokför vinsten här i kredit på 2099. Och då kan vi då se att vi har en balans i debet och kredit på resultaträkningen när vi har bokfört de här 252 000 som är vinsten. Och då har vi gjort klart vår resultaträkning och kan då sammanställa det sista fältet, vår balansräkning. Och där har vi kundfordringar och vi har något som kallas för en förbetald hyra som ni inte behöver fästa särskilt stor uppmärksamhet vid just nu. Vi har ett företagskonto som vi inte har justerat. Vi har ett aktiekapital som är oförändrat. Vi har nu bokfört vårt resultat för året, en vinst som ökar med 252 970. Och vi har inte rört leverantörsskulderna, varför de blir 10 000 här. Sen kommer ju resultaträkningen. Så nu har vi tittat på konton 1-2 i vår balansräkning. Och nu kan vi se att vi har tillgångar på 287 970. Och vi summerar vårt aktiekapital med årets vinst och våra leverantörsskulder, så blir den lika stor på bägge sidor. Så vi har tillgångar på 287 970 och vi har eget kapital och skulder på 287 970. Den här introduktionsvideon handlar mer om att få ett hum om vad ett bokslut är, det vill säga att vi gör ett arbete med omföringar av bokföringen som vi har gjort under ett helt års tid i vårt räkenskapsår. Vi kan sedan ställa upp en resultat- och balansräkning när vi har beräknat årets resultat som vi bokför i vårt bokslutsarbete och för nollställer vår resultaträkning här för att sedan bokföra upp i det här fallet en vinst i kredit. Om det hade varit en förlust, ja då hade vi istället bokfört summan här i kredit och lagt förlusten här i debit på 2099, för då hade vårt eget kapital minskat. Jag tänker att det här räcker till en början i kapitel 20, så kommer vi gå igenom mer om hur vi gör olika omföringar i vårt bokslutsarbete. Tack så länge!